Efter besöket på Läckö slott reser vi tillbaka till Lidköping, men passerar nu staden och tar väg 47 mot Mariestad. När vi kommer till Källby svänger vi till vänster mot Hällekis och fortsätter tills vi kommer fram till Västerplana kyrka, punkt 8 på kartan. På vår resa skulle vi kunna stanna till hur länge som helst på detta blommande berg. För liksom Carl von Linné kan berget även för oss bli ett paradis på jorden. Ty Kinnekulle är vackert. Men vi måste hinna mer än så på vårt program. Vem kan då bättre än den store blomsterkonungen hjälpa oss att liksom göra en sammanfattning, ett koncentrat av vad vi där ser och upplever? Det gör han också när han till exempel utropar: lundar av de härligaste lövträn betäckte norra sidan av Kinnekulle. Det liknade mera trädgårdar än vilda parker och gjorde denna orten ljuvligare än någon annan i Sverige. Så att säterierna Hönsäter, Hällekis och Råbäck som ligger på sjösidan åt Vänern näppeligen till fyllest kunna beskrivas i all sin sommarfägring. Medan vi nu farit fram på vägarna på och kring Kinnekulle så har vi gång efter annan kunnat lägga märke till våra milstenar. De måste jag säga någonting om också. De står resta på bestämda avstånd från varandra. Alla är de huggna på Kinnekulle, just i Västerplana. Att med hammare och mejsel kunnat forma sådana sirliga, mjuka linjer i sten som dessa milstenar kan visa upp, ja, det kallar jag konst. Konst av skönaste slag. Titta ska ni se. Titta på den kungliga kronan högst uppe på milstenen. Titta på bokstaven C uthugget både rätt fram och i spegelbild. Detta C står för Karl den 12:e och visar att denne krigarkonung även var intresserad för fredliga värv. Årtalet är på de flesta 1707 och det kan jag inom parentes säga det är just Linnés födelseår. Och så är vägsträckorna utsatta en mil, en halv mil, en fjärdedels mil. Mil stavas förresten alltid med två i. Just här i Västerplana har det bott utomordentligt kunnigt folk på detta område. Linné träffade förresten en dag en av de mest kända, Per Stenhammar. När Linné kommer där ridande den 20 juni får han se mäster själv och får av honom höra att han hade börjat redan som 16-åring i sitt yrke. Nu när Per Stenhammar står där med sina verktyg i handen är han 82. Då utropar Linné spontant att Per Stenhammar är ett rart exempel på att man i så lång tid kan uthärda dammet. Per Stenhammar blev ytterligare 10 år. 92 blev han. Till det sista ristade mäster själv sin egen minnesruna på en rödaktig kalkstenshäll som ställs upp på högra sidan här in i templet, här i Västerplana. Vi ska strax gå in i det lilla templet, men först må vi höra något om dess historia.